Det är någonting på gång i Komossa. Är det påven som är på besök? Eller har de byggt ett IKEA på Bramsin? Nej. För nu är de tillbaka. Samma gäng. Men tuffare. Hårdare. Coolare. Långsammare. Sätta fart på! Vad säger du? Du var det. Sätta fart på, nu har det hela dagen på oss. Humorgala live Komossa. Säg morgens till min lilla kameri. Humorgala